you for your welcome. Tack för välkomstorden. It's only the second time that I've been in Finland. Det här är min andra gång i Finland. I think I was here about 12 years ago in Helsinki and in Turku. Jag var här ungefär 12 år sedan i Helsingfors och Åbo. But I've never been this far north before. Men så här långt norr har jag aldrig varit tidigare. I bring you greetings from the Baptist Church in Bristol, where I'm a member. Hälsningar från baptistkyrkan i Bristol där jag är medlem. And also from the Anabaptist Network, a community that has people across the British Isles. Och också från anabaptistiska nätverket som har medlemmar över hela brittiska samfundet. I met Leif Erik last year in Sweden. Jag mötte Leif Erik i fjol i Sverige. And I was grateful for the opportunity to come here and be involved in your conference today. Och nu är jag väldigt glad över att ha möjlighet att vara tillsammans med er här på er konferens. The two subjects we're looking at this morning De två ämnen som vi ska titta på idag are, first of all, what does the church look like after Christendom? Den första frågan är, hur kommer kyrkan att se ut i ett efterkristet samhälle? And secondly, how does the life and teaching of Jesus inspire us and shape us in that new church? Och för det andra, hur kan Jesu Kristi liv och undervisning inspirera oss att leva i en sådan kyrka? I need to say a word of introduction about language. Först lite introduktion angående språket. I've learned that in a number of European languages, the words Christianity and Christendom are the same. I många europeiska språk har jag funnit att ordet Christendom och Christianity är samma ord, det vill säga kristendom. And I don't know what words are best to describe these two different ideas. Och nu vet jag inte vilka ord som på svenska bäst beskriver de här två uttrycken. But I'm relying on my translator. Jag litar på min tolk. I was in Indonesia about 4 weeks ago and working with another translator. Jag var i Indonesien för ett tag sedan och jobbade med en annan tolk. As far as I could tell, he was a very good translator. Och så vitt jag kunde förstå så var han en väldigt god tolk. But he kept interrupting me and saying, I need to explain this a bit. Men han hela tiden avbröt mig och sa att jag behöver mera tid för att förklara det här. He said, I'm not your interpreter, I'm your interrupter. Alltså, jag är inte din tolk, jag är din avbrytare, den som avbryter. So feel free to interrupt if you need to explain more. Thank you. The difference between Christianity and Christendom, I believe, is really important for us. Skillnaden mellan att vara kristen, det som är kristet, och det vi kallar kristendom, det vill säga den kristna kulturen, är viktig att känna igen och definiera. Members of the Anabaptist Network in Britain have been producing a series of books called After Christendom. Medlemmar i anabaptistiska nätverket i Storbritannien har gett ut en serie med skrifter som handlar om livet efter kristendomen, det vill säga den kristna kultur med kyrkostat och statskyrka, folkkyrka som vi är bekanta med från vårt land och i vår kultur. We are suggesting that something called Christendom is coming to an end. Och vi anser att det som vi kallar kristendom, den kristna enhetskulturen, den håller på att ta slut. But I remember saying something like that in Sweden a few years ago and people were quite worried. Men när jag sa någonting liknande i Sverige för några år sedan så blev folk väldigt bekymrade. They thought I was saying that Christianity was coming to an end. För de trodde att jag sa att det kristna livet, kyrkan, församlingen och allt det här håller på att ta slut. So we need to understand the difference between Christianity and Christendom. Så vi behöver förstå skillnaden mellan kristendomen, det kristna livet och kyrkan, och kristendomen, den kristna enhetskulturen. So let's start by thinking about the meaning of Christendom itself. Så vi börjar med att försöka förstå meningen bakom ordet kristendom, eller Christendom. I want to say 5 things about Christendom. 5 saker vill jag lyfta fram. Christendom was a place, a geographical area. Det vi kallar kristendom,
när vi talar om den kristna enhetskulturen. Det var en tid och en plats. For many hundreds of years, there was a part of the world that was called Christendom. Under flera hundra år så fanns det en plats i världen som man kunde kalla kristendom. It had clear boundaries, an inside and an outside. Den hade klara gränser, en insida och en utsida. Okay, I think we may have technology. There we go. Thank you. So it was a geographical region. It was a part of the world, but not all of the world. Så det var en geografisk region, en del av världen, men inte hela världen. And for much of that time, it was roughly the same as Europe. Och den här geografiska platsen var ungefär detsamma som Europa idag. And within the boundaries of Christendom, most people were Christian. Och inom gränserna för den kristna enhetskulturen så var alla kristna i princip. Or at least they thought of themselves as Christian. Åtminstone så uppfattade de sig själva som kristna. Outside of the boundaries, it was different. På andra sidan gränsen så var det någonting helt annat. But within the boundaries, you wouldn't ask each other, are you a Christian? Men innanför den här kristna enhetskulturen så frågar man inte varandra, är du kristen? There were some people who were not Christians, Jews, Muslims and a few others. Det fanns visserligen några judar och muslimer och andra som inte var kristna. But the great majority of people would have understood themselves to be Christian. Men den allra största majoriteten så hade en kristen självförståelse. Secondly, Christendom was a time. Kristendomen, det var också en tidsepok. It began at a certain period and it is ending at a certain period. Den börjar under en viss historisk tidsperiod, den kommer att avslutas under en viss historisk tidsperiod. The beginnings of Christendom can be traced back to the 4th century. Och början av kristendomstiden kan vi ta ungefär i 300-talet. For the first 3 centuries, the church was a small but growing marginal community. Under de 3 första århundradena så var den kristna församlingen, kristna kyrkan, en ganska liten, marginell rörelse. And then suddenly in the 4th century, the Roman emperor was converted. Men under 300-talet så blev den romerska kejsaren kristen. And he invited the church to come in from the margins to the center of society. Och då inbjöd han den kristna kyrkan att komma in från marginalerna till centrum av makten. This was totally unexpected. Och det här var helt oväntat. None of the early Christians had ever imagined that the emperor would be converted. Ingen av de första kristna hade i sin vildaste fantasi tänkt att till och med kejsaren skulle bli omvänd till den kristna tron. And all kinds of things began to change very quickly in the church and in society. Och plötsligt förändrades en hel massa saker både i kyrkan och i samhället. Christianity began to replace paganism as the religion of the empire. Den kristna tron började ersätta den hedniska tron i hela det romerska riket. And this was the beginning of the period that historians call Christendom. Och det här är början på den historiska period som historikerna kallar för den kristendomsperioden. So Christendom means where Christ rules. Kristendomsperioden vittnar om att Kristus regerar. And the idea was that this is now a Christian society where Christ is the true king. Och idén bakom det här tänkesättet var att det här är nu ett kristet samhälle där Kristus är konung. So it began in the 4th century and gradually spread across Europe and through the centuries. Så det här började på 300-talet och så spred det sig i hela Europa under flera århundraden. And during the 20th century, many are suggesting that period has begun to come to an end. Men under 1900-talet så börjar många ifrågasätta det här och konstatera att den här kristendomsperioden kommer att ta slut. So Christendom was a place and a time. Thirdly, a civilization. Men kristendomen kan också ses som en civilisation. It was a way of embedding the Christian message within a society. Det var ett sätt att få ut det kristna budskapet eller få in det kristna budskapet i hela samhället. All aspects of a culture were shaped by the Christian story. Så att olika aspekter i kulturen skapades eller formades enligt det kristna tänkandet.
So the art and the music and the law and the structures. Så allt ifrån juridik, konst, musik och strukturer formades enligt ett kristet sätt att tänka. All of these were deeply influenced by the Christian story and its beliefs. Och den kristna berättelsen och den kristna tron influerade allt detta. Fourthly, Christendom was a political arrangement. För det fjärde så var kristendomen också en politisk överenskommelse. It was a partnership between church and empire and then church and nation states. Det blev ett partnerskap, en överenskommelse mellan nationen och makten och kyrkan och folket. The partnership was not always easy. Och det här partnerskapet, det var inte alldeles friktionsfritt. There was often friction between the partners, but the partnership held. Det var ofta konflikter här emellan, men partnerskapet bestod. And the legacy of that is that in many parts of Europe there are still state churches. Och arvet efter denna period är det som vi ser i många länder i Europa idag, det vi kallar statskyrkor eller folkkyrkor. And even in places like England, where the state church is now quite small, it remains the state church. Också till och med i England där statskyrkan är ganska liten idag, så är det fortfarande en statskyrka. And fifthly, Christendom is also a way of thinking. För det femte så är kristendomen ett sätt att tänka. It's an ideology. Det är en ideologi. It's a particular way of understanding how God is at work in the world. Det är ett speciellt sätt att tänka om hur Gud fungerar i världen. And I would suggest that even when the other aspects of Christendom fade, this mindset will continue. Och jag tror att även om alla de andra aspekterna av kristendomen kommer att så småningom suddas ut, så kommer det här att bestå länge än. It's a mindset that affects the way we think about all kinds of issues. Det är ett sätt att tänka som reflekterar, reflekterar på det sätt hur vi ser på saker och ting. And Baptists sometimes think we're not part of this. Och baptister tror ofta att det här är inte vi en del av. This is the Lutherans, the Anglicans, the Catholics. Det är lutheraner, anglikaner och katoliker som är en del av det här konceptet. They were Christendom, we're different. De är en del av det vi kallar kristendomen, men vi är annorlunda. Well, we don't have the same official ties to the state, but I think the mindset has influenced us. Nej, det kan ju hända att vi inte har samma relation till staten som dessa andra kyrkor har, men vårt sätt att tänka är väldigt likartat. And so I think it's important that we understand the legacy of Christendom. Så därför är det viktigt att vi förstår arvet från kristendomstiden. In many ways, this was a brilliant culture. På många sätt så är det här ett alldeles otroligt fint sätt att fungera. There were many things about Christendom that we should celebrate. Och det är många saker från kristendomstiden som vi behöver lyfta fram. It was an attempt to ask, what does it mean to follow Jesus in all parts of society? För det var ju ett sätt att fråga sig, vad betyder det att följa Kristus på alla samhällsplan? But Christendom was also a brutal and violent culture. Men kristendomskulturen var också en brutal och våldsam kultur. Anybody who dissented was in real trouble. Den som inte var kristen och som avvek från normen så hamnade i problem. It was not a place where you could exercise freedom of conscience. Det var ingen plats där man hade samvetsfrihet och yttrandefrihet och religionsfrihet. And that was one of the issues that the early Baptists objected to. Och det här var en punkt där de tidiga anabaptisterna satte ner foten och reagerade mot. That is Christendom, but it's not necessarily Christianity. Det är alltså kristendom, men det är inte nödvändigtvis detsamma som den kristna tron och att vara kristen och kyrka. Where the gospel has penetrated other societies, it has not always produced the same kind of result. För vi vet ju att där evangeliet har nått andra kulturer i andra delar av världen under andra tider, så har resultatet sett mycket annorlunda ut många gånger. When the gospel went east from Jerusalem rather than west, it took a very different shape. När evangeliet tog sin väg österut
istället för västerut, så såg det helt annorlunda ut. There were millions of Christians in Asia in the Middle Ages, Det fanns miljontals kristna i Asien under medeltiden. probably more than in Europe, Antagligen fler än hela Europa. but they never had a Christendom arrangement. Men där etablerades aldrig någon kristendomskultur. So the fading of Christendom in Western culture may not be a disaster. Så när kristendomstiden tar slut i Europa så behöver det inte vara någon katastrof. It certainly presents challenges to us, but there may also be some great opportunities. Naturligtvis är det en stor utmaning, men det ger oss också enorma möjligheter. So what we're thinking about today is not the end of Christianity, but the end of Christendom. Så vad vi talar om idag, det är inte ett slut för den kristna tron, utan ett slut för den kristna kristendomskulturen och tiden. The end of a particular way of expressing Christianity and culture. Det vill säga, ett speciellt sätt att uttrycka den kristna tron i kulturen håller på att ta slut. Let me try to give you a one-sentence definition of what I mean by post-Christendom. Och nu ska jag försöka ge en kort definition på den efterkristna tiden. It's a rather long and complicated sentence, but it is just one sentence. Det är en ganska komplicerad och lång mening, men det är faktiskt bara en mening. Perhaps you'd like to read it for me. It is very long. Actually, you have some notes, which I think give a Swedish translation, so that may be the simplest thing. Would you like to hand those out? That'll save you the, the problem. So post-Christendom describes a significant change in our culture. Så den efterkristna tiden så handlar om en betydelsefull förändring i vad det är att vara kristen. Right across Western culture, the church is in decline. Och det mest tydliga vi ser det är att kyrkan är på tillbakagång. The church is no longer at the center of our societies. Kyrkan är inte längre i centrum i vårt samhälle. The story that the church tells is no longer believed by many people. Den berättelse som kyrkan lyfter fram är inte längre den berättelse som de allra flesta tror på längre. Many other stories, many other beliefs are shaping our society. Det finns många andra berättelser och narrativ som formar vårt samhälle idag. I believe there are tremendous opportunities in this new situation, but we're also facing some significant challenges. Och jag tror att vi har en massa möjligheter under den här tiden, men också stora utmaningar. And I want to talk briefly about some of the ways in which the situation is changing. Och jag vill berätta lite och lyfta fram några saker på hur jag tror den här situationen håller på att förändras. And again, you have these on the notes that are coming round. Och det här finns också på de anteckningar som delas ut just nu. The first significant change is that we're no longer at the center, we're now on the margins. Och den första stora förändringen är att vi som kristna och kyrka inte längre är i centrum utan håller på att förflyttas ut i marginalen. In the 4th century, the church came in from the margins to the center, but the reverse has now happened. På 300-talet så flyttades kyrkan in från marginalen till centrum. If you look around England, and I'm sure it's the same in Finland, in rural communities, the church building is big and at the center. I England liksom i Finland så märker vi speciellt på mindre orter, i byar och kommuner att kyrkan står mitt i byn. These buildings are a reminder of when the church was at the center of society. Och dessa kyrkobyggnader är en påminnelse om den tid när kyrkan stod för enhetskulturen. But in most of our cities, there are much bigger buildings now that dwarf the church buildings. Men i de flesta av våra större städer så är det många byggnader som är mycket större än kyrkorna och gör att kyrkorna ser ganska små ut. So we were at the center, but we're now learning to live on the margins. Så vi var tidigare centrum, men nu får vi igen lära oss att leva i marginalen. In the Christendom world, we were the great majority, but now we're a minority. Under kristendomstiden så var vi en självklar majoritet, men idag håller vi på att bli en minoritet. We're a minority that remembers being a majority and sometimes still thinks like a majority.
Vi är en minoritet som fortfarande tror och tänker som om vi vore en majoritet. And sometimes church leaders speak as if they were still the majority. Och ibland så talar kyrkoledare som om de fortfarande vore denna majoritet. And our society finds that very irritating. Och våra samhällen så upplever det här väldigt irriterande. We need to be honest. We are now a minority. Vi måste vara ärliga med oss själva. Vi håller på att bli en minoritet. We're still a significant minority, but we're not the majority. Vi är fortfarande en betydelsefull minoritet, men vi är inte längre i majoritet. Thirdly, in Christendom, we were settlers. We felt at home. Under kristendomstiden så kände vi oss hemma i kulturen. But in post-Christendom, we don't feel as at home any longer. Men i det efterkristna samhället så känner vi inte längre igen oss så hemma på samma sätt som tidigare. And words like sojourners, pilgrims, aliens are increasingly used to describe our experience. Och ord som pilgrimsvandrare eller främlingar beskriver mera den kristna erfarenheten idag än tidigare. There are still parts of our society that we recognize, but there are many that are very different. Det finns fortfarande många delar av samhället som vi känner igen och kan relatera till, men många andra saker som känns främmande. A fourth change is from privilege to plurality. Och den fjärde förändringen handlar om att vara en privilegierad grupp till att vara en av flera, från privilegium till pluralism. Because we were the great majority in Christendom, we had all kinds of privileges. Eftersom vi tidigare var en stor majoritet i den kristendomskulturen så hade vi också många privilegier. But in a post-Christendom world, we're losing those privileges. Men i en efterkristen tid så håller vi på att förlora dessa privilegier. And other communities are gaining privileges. Och andra grupper så får större privilegier. I would suggest that in a plural society, that is entirely just. Och ja, enligt min förståelse så är det här alldeles rättvist i ett pluralistiskt samhälle. In a plural society, why should one community be privileged above another? Varför skulle en viss grupp ha större privilegier eller någon annan grupp i ett pluralistiskt samhälle? But many Christians are finding this very threatening. Men många kristna upplever det här som ett hot. Feels as if we're losing ground and everybody else is gaining ground. Det verkar som om vi håller på att tappa mark hela tiden medan andra vinner mark istället. Many Christians in England are trying to hold on to as many privileges as possible. Och många kristna i England så försöker fortfarande hålla kvar många privilegier med näbbar och klor. I'm not convinced this is a good strategy. Jag är inte säker på att det här är en bra strategi. I think it makes the church look very selfish. Jag tror att det får kyrkan att verka väldigt självisk. I think instead we need to learn how to live in a plural society. Jag tror att kyrkan istället behöver lära sig att leva i ett pluralistiskt samhälle. And the fifth transition is from control to witness. Den femte förändringen handlar om att vara i kontroll till att bli en vittnesbärare, från kontroll till vittnesbörd. Christendom was a control society. Kristendomssamhället var ett kontrollerande samhälle. You were expected to believe all the right things. Man förväntades att tro alla de rätta sakerna. You were expected to behave in certain ways. Man förväntades att bete sig på ett speciellt sätt. You were required to go to church. Man var tvungen att gå i kyrkan. There were legal penalties for not attending church. Det fanns juridiska åtgärder och straff för dem som inte deltog i gudstjänsten. What do you think about that as an evangelistic strategy? Hur ser vi på det som en strategi för evangelisation? Warning your neighbors that if they don't come to church, there will be a fine. Du varnar dina grannar att om ni inte kommer till kyrkan så blir det böter. The fact that we smile at that suggests how much things have changed. Det att vi ler åt det här så visar på hur mycket har förändrats. So Christendom was an attempt to control society. Kristendomssamhället var ett kontrollerande samhälle. To impose the Christian faith on people. Att försöka påtvinga den kristna tron på människor. And we know that we can't do that any longer. Och vi vet att det fungerar inte längre. Maybe we never should have done. Och kanske borde vi aldrig ha försökt det. I would suggest that those first 5 changes are happening all over Western society.
Och jag tror att alla de här första 5 förändringarna som jag har beskrivit, det händer överallt i det västerländska samhället. In some places, they are further advanced than others. På vissa ställen så har det gått längre än andra. So in some rural parts of England, there is still quite a bit of Christendom left. Så på landsbygden i England så kan fortfarande kännas som om kristendomskulturen finns kvar. In many urban areas, it's a distant memory. Men i större städer så är det här bara ett minne blott. I'm interested in learning what you think about the situation here in Finland. Och jag är intresserad att höra hur ni ser på situationen här i Finland. The last 2 changes are different from the first 5. De 2 sista förändringarna, de är lite annorlunda än de 5 tidigare. The first 5, I believe, are happening whether we like it or not. De första 5 förändringarna, de håller på att inträffa oberoende om vi gillar det eller inte. We may grieve the changes or welcome them. Vi kan sörja de här förändringarna och tycka att det är bra. But they're happening and they present us with both challenges and opportunities. Men det här händer och vi är utmanade, men vi har också möjligheter. The last 2 changes are challenges that we face. De 2 sista förändringarna, de är utmaningar som vi har att möta. What does it mean to be followers of Jesus in this changing culture? Vad betyder det att vara Kristi efterföljare i en föränderlig värld? One of the significant challenges, I believe, is to move from maintenance to mission. Och jag tror att en av de allra viktigaste förändringarna, det är att vi förflyttar oss från uppehållande verksamhet till mission. There wasn't a lot of room for mission in Christendom. Det fanns inte så hemskt mycket rum för mission under kristendomstiden. If almost everybody around you is Christian, what's the point of evangelism? Om alla i samhället och omgivningen antas vara kristna, vad är då meningen med att försöka evangelisera? If we live in a Christian society, what's the point of trying to transform it? Om vi redan lever i ett kristet samhälle, vad är då meningen med att försöka förändra det? And so mission wasn't something you did in Christendom. Så mission var ingenting man gjorde i kristendomssamhället. Mission was something you did outside of Christendom. Mission, det var någonting som man gjorde utanför den kristna enhetskulturen. And so the Christendom churches sent missionaries to other parts of the world. Så kyrkorna under kristendomstiden, de skickade missionärer till andra delar av världen. So if you had somebody who was particularly enthusiastic and wouldn't just sit still, you sent them off to do mission. Så om det fanns någon som var väldigt entusiastisk och vägra hålla sig i tyglarna, så skickar man den till missionsfältet. But there was a gap between church and mission. Men det fanns ett stort gap mellan kyrka och mission. The church was run by pastors and teachers. Kyrkan styrdes av pastorer och lärare. And it was all about maintaining the institution, maintaining the community. Och allting handlade om att upprätthålla den existerande kyrkan och kulturen. And those are really important things. Och det här är naturligtvis väldigt viktiga saker. But it's not the whole story. Men det är inte hela saken. And we're now discovering that we need missionaries in the West as well as elsewhere in the world. Och nu håller vi på att se att vi behöver också missionärer i den västerländska kulturen. We are now in a missionary environment. Vi lever i en omgivning som är ett mål för mission. The gap between church and mission needs to be closed. Klyftan mellan kyrka och mission måste minska. It's not that maintenance is unimportant, but it's part of a big mission strategy. Det är inte så att upprätthålla kyrkan skulle vara oviktigt, men det är en del av missionsuppdraget. And the second challenge we face is moving from institution to movement. Och den andra stora utmaningen handlar om att mindre vara en institution och mera bli en rörelse. The Christendom Church was a massive institution. Kyrkan under kristendomstiden var en massiv institution. It was powerful, it was wealthy, it was complicated. Den hade mycket makt, den var rik och den var fruktansvärt komplicerad. It was very impressive, but it couldn't move very fast. Det var väldigt fantastiskt på många sätt, men den kunde inte röra sig snabbt. It was a bit like one of those huge supertankers.
Det var som en så här stor oljetanker. Very solid, very impressive, but you can't turn it quickly. Stor och mäktig och välbyggd, men det är ingenting som man ändrar kurs på väldigt snabbt. So in a culture that doesn't change very fast, this is a good way of being church. Så i en kultur som inte förändras så snabbt så är det här naturligtvis ett bra sätt att vara kyrka. But in a culture like ours, which is changing rapidly, maybe that kind of church can't adapt quickly enough. Men i en kultur som förändras snabbt så kanske det här sättet att vara kyrka inte är det allra bästa och mest effektiva. And so maybe we need to think about what would it mean for the church to become a movement again. Så kanske vi behöver fundera mera på vad skulle det innebära för kyrkan att bli mera en rörelse igen. It's not that institution is a bad thing. We need some kind of institutional framework. Det är inte så att vara en institution eller att vara etablerade enbart är fel på något sätt. Vi behöver det också, men det räcker inte till. A movement that doesn't develop an institutional framework doesn't last very long. Vi vet att en rörelse som inte får strukturer, den kommer inte att räcka länge. But an institution that has lost its sense of movement doesn't go anywhere. Men en institution som har förlorat det här att vara rörelse, att vara på väg, den har heller ingen framtid. So my suggestion is that as we think about the church after Christendom, these are important issues for us. Så när vi tänker på kyrkan i en efterkristen tid, så det här saker vi måste ha i minne. We need to open the doors of our church and let the wind blow in. Vi behöver öppna dörrarna till våra kyrkor och låta vinden blåsa in. But that can be quite threatening. We're not quite sure what's coming through the door. Men det kan vara ganska svårt att föreställa sig det, för vi vet inte vad som kommer in genom dörren. Lite hotfullt. What might have to change? Vad är det som vi behöver förändra då? And so this is a time of many questions and not yet many answers. Så det här är en tid när vi har många frågor men ännu inte så många svar. What will it mean to become a missionary movement? Vad kommer det att innebära att bli en mera missionerande rörelse? And I believe that these are challenges that churches are facing across Western culture. Och jag tror att det här är saker som kyrkorna i hela den västerländska kulturen utmanas av. I've been asked to say a bit this morning about what the Christian community might look like after Christendom. Jag har som uppgift att säga någonting om vad den kristna församlingen kommer att se ut, hur den kommer att se ut i en efterkristen tid. And also to think about where we might look for insights and guidance. Och jag har också blivit ombedd att se var vi kan hitta inspiration och riktlinjer för den framtida församlingen. Are there resources in the Christian tradition that can help us to reshape our life together? Finns det resurser och inspiration i den kristna kyrkan och traditionen som kan hjälpa oss att forma oss? And in this conference we're going to look in particular at two groups. Och under den här konferensen så kommer vi framförallt att se på två grupper som kan hjälpa oss. There are others we could have chosen, but many Christians today are looking at these two groups for inspiration. Vi kunde ha valt annorlunda, men idag så är det många kristna i vår värld som hittar sin inspiration utifrån dessa grupper. We're going to look for insight from the early church, the church before Christendom. Vi kommer att hämta inspiration från den tidiga kristna församlingen. When the church was more of a movement and less of an institution, what can we learn from that? När kyrkan ännu var mera en rörelse, en dynamisk rörelse än en fixerad institution, vad kan vi lära av den? When the church was a marginal minority in a plural culture, what can we learn? När kyrkan ännu var en marginell rörelse i ett pluralistiskt samhälle och en pluralistisk kultur, vad kan vi lära av den? The church after Christendom is not going to be the same as the church before Christendom. Kyrkan i ett efterkristet samhälle kommer naturligtvis inte vara densamma som kyrkan före kristendomstiden. But many people are suggesting there are important lessons we can learn. Men det är många som tror att vi har en hel massa att lära från den tidiga församlingen. The second place we might look is to the Anabaptist tradition. Den andra platsen där vi kan hämta inspiration, det är den anabaptistiska rörelsen.
About 100 years before the beginning of the Baptist movement were the Anabaptists. Ungefär 100 år innan den moderna baptismen växte fram så hittar vi den anabaptistiska rörelsen. A radical renewal movement at the time of the Reformation that spread across Europe. En radikal förnyelserörelse mitt under reformationen som spred sig till hela Europa. They didn't, I don't think, get as far as Finland. They were very quickly pushed back out of England. Anabaptisterna kom inte så långt som till Finland och de blev ganska snabbt också förvisade från England. It was a movement that was persecuted quite viciously in many parts of Europe. Det var en rörelse som förföljdes ganska grymt i många delar av Europa. But it's a tradition that has survived for nearly 5 centuries. Men det är också en tradition som har överlevt åtminstone 500 år. And in many places, even where there is no Anabaptist history, Christians are looking to this tradition. Och i många delar av världen, också där det inte finns en anabaptistisk tradition, så hämtar kyrkan och församlingen där sin inspiration från anabaptister. Not as a perfect guide to the future, but as an inspiration and a challenge. Inte som den slutgiltiga modellen för hur vi ska vara kyrka, men som en inspiration och en riktgivande kraft. Because the Anabaptist community 500 years ago said no to Christendom. För anabaptisterna redan för 500 år sedan, de sa nej till kristendomssamhället, enhetskulturen. Church and state should be separate, they said. Man ville att kyrka och stat skulle vara separata enheter. The church should not be caught up with power and wealth and violence. Kyrkan skulle inte ha del av den statliga makten eller ekonomin eller våldet, militärmakten. And in several parts of the world, Anabaptist networks or communities are beginning to emerge. Och i många delar av världen så växer idag anabaptistiska rörelser och nätverk fram. Drawing on this tradition as a way of thinking about following Jesus after Christendom. Och de hämtar sin inspiration från den tidiga anabaptismen när de vill se hur man kan leva som kristen idag. So in what we look at today, I want to draw on the early church and on the Anabaptist tradition. Så jag kommer att hänvisa till den tidiga urkristna församlingen och till den anabaptistiska rörelsen när vi tittar på hur vi kan vara kyrka idag i framtidens värld. A few years ago in Britain, the Anabaptist network put together a summary of our convictions. För några år sedan så satte anabaptistiska nätverket i England ihop några såna här punkter som kan vara informativa för den anabaptistiska synsättet. And these have been translated into Swedish. I think you have them on your notes, or if not, they're coming round. Och de här finns också utdelade eller blir utdelade nu. We're not going to look at all of these by any means, but we'll draw a number of lessons from this tradition. Vi hinner inte se på alla, men vi ska lyfta fram några saker som vi kan lära oss av. In about 5 minutes, we're going to have an opportunity for some discussion. Om 5 minuter så har vi möjlighet att lite samtal och diskutera kring de här frågorna. But first, let me suggest 3 areas in which we might learn from the early church and the Anabaptists. Men innan dess så låt mig lyfta fram 3 områden där vi har någonting viktigt att lära från den anabaptistiska traditionen. What do these traditions say to us about our community life as churches after Christendom? Vad säger den här traditionen oss om hur det är att vara kyrka idag, vår egen tid? First of all, I believe they say something to us about the depth of our community life. Först och främst så tror jag att de säger någonting om djupet i den gemenskap som vi har i våra församlingar. In the Christendom era, the quality and depth of community life in the church didn't matter at all. Under kristendomsperioden så var kvaliteten i församlingens gemenskap av underordnad betydelse, eller hade egentligen ingen betydelse alls. People didn't go to church because of the quality of relationships. Människor gick inte till kyrkan därför att de hade goda relationer med varandra. They didn't go for the depth of the fellowship. De gick inte dit för att fördjupa sina vänskapsrelationer.
They went because they were required to go or social pressure forced them to go. De gick i kyrkan därför att de var tvungna till det eller av det sociala trycket. Because of fear of damnation or loyalty to the institution. För att de fruktade att bli för evigt förtappade eller för att de hade lojalitet till den institution som kyrkan var. So the quality and the depth of the Christian community wasn't relevant. Så kvaliteten och djupet på gemenskapen i kyrkan, det var inte viktigt. And what evidence we have suggests that the quality and depth was often very, very low. Och enligt de uppgifter vi har från den tiden så var kvaliteten och djupet på relationerna av väldigt låg kvalitet. But in the early church and in the Anabaptist communities we find something quite different. Men i den urkristna församlingen och i den anabaptistiska rörelsen så finner vi någonting helt annorlunda. Here it was the quality of the community life and the depth of relationships that drew people. Här var det kvaliteten i församlingslivet och djupet i människornas relationer som var det avgörande. Even though these were marginal communities that often met in secret, Även om dessa rörelser var marginella och ofta möttes i hemlighet, even though they were subject to persecution, trots att de var föremål för förföljelse, people couldn't stay away. så kunde människor inte hålla sig borta från There det. was something about the quality of the community life that drew people in. Det var någonting i församlingsgemenskapen som drog människorna till det. These were communities of friends who shared life together. Det här var en gemenskap av vänner som delade sitt liv tillsammans. They shared their resources and they cared deeply for each other. De delade sina resurser och de brydde sig om varandra på ett avgörande sätt. They were real communities, not just institutions. De var äkta gemenskaper, inte bara institutioner. It wasn't just about programs and meetings and activities, it was about shared life. Det var handlade inte bara om program eller aktiviteter, utan det handlade om att dela livet tillsammans. And I believe that is an important message for us today. Och jag tror att det här är ett viktigt budskap till oss idag. There is a danger that we just get caught up in activism. Det finns en fara med att vi bara är aktivister och har en massa verksamhet. Particularly when we hear the word mission, we think activity. Speciellt när vi hör ordet mission, så då tänker vi aktivitet. But maybe it's more about quality and depth. Men jag tror att det handlar mer om livskvalitet och djupet i våra relationer. Maybe it's more about hospitality and friendship. Kanske handlar det mera om att inbjuda våra vänner, om gästfrihet och vänskap. In England, many of our churches are just too busy. I England åtminstone så vet jag att många av våra kyrkor och församlingar har alldeles för mycket. They're doing lots and lots of things, but the quality and the depth has suffered. De gör allt för mycket saker så att djupet och kvaliteten i församlingsgemenskapen lider. The second issue I want to highlight is discipleship. Det andra jag vill lyfta fram här är lärjungaskap. In the early churches, those who wanted to join went through a lengthy process called catechesis. I den tidiga församlingen, om man ville bli en del av församlingsgemenskapen, så gick man en ganska lång prövotid, en lärjungaskapstid som kallades för katekumenat. This was a discipleship process, unlearning the ways of the culture and learning to follow Jesus. Det här var en tid när den som ville komma med i församlingsgemenskapen var tvungen att så att säga nollställa sig i förhållande till den omkringliggande kulturen och lära sig en ny kultur, ett nytt sätt att tänka och leva. There was such a gap between social values and Christian values that this process was necessary. Det var en så stor skillnad mellan det omkringliggande samhällets sätt att leva och tänka och den kristna församlingens sätt att leva och tänka. Så den här långa lärjungaskapsperioden var nödvändig. But in the Christendom church, this gap had disappeared and the discipleship process didn't seem necessary. Men i kyrkan under kristendomstiden så ansåg man att den här processen var mer eller mindre onödig.
The Anabaptists tried to restore this emphasis on discipleship. Anabaptisterna försökte återupprätta den här förståelsen för lärjungaskapet. When you were baptized into an Anabaptist community, you invited your brothers and sisters to watch over you. Så när man blev döpt in i den anabaptistiska gemenskapen så inbjöd man också vännerna i församlingen att ta hand om en. Discipleship was not just for individuals, it was for a community. Lärjungaskapet var inte enbart för den personliga medlemmen, individen, det var för hela församlingen. You were saying to your brothers and sisters, help me to be a follower of Jesus. När man kom med i församlingen så sa man samtidigt till de övriga att hjälp mig att bli en Jesu Kristi lärjunge. When I wander off the path, help me back. Om jag går vilse någon gång så hjälp mig tillbaks till gemenskapen. Neither of these practices is popular today. Ingen av de här praktikerna är väldigt populära idag. The idea of a long journey of discipleship is not popular. Tanken på en lång lärjungaskapstid är inte populär. Western culture is individualistic and wants instant results. Den västerländska kulturen är individualistisk och vill ha resultat nu och genast. But these are processes that take time and where we need each other. Men det här är processer som tar tid och där vi behöver varandra. In my context, some of my friends have stopped calling themselves Christians. I mitt sammanhang så har flera av mina vänner slutat kalla sig kristna. Because the word Christian carries so much baggage that they don't want to carry. För att ordet kristen har så mycket andra konnotationer som de inte vill bära med sig. Instead, they're calling themselves followers of Jesus. Istället så kallar de sig Jesu efterföljare. Within the Anabaptist tradition, following was the main way of understanding discipleship. I den anabaptistiska traditionen så var efterföljelse det viktigaste sättet att förstå lärjungaskap. Following is about direction and purpose, but it's also about ongoing journey. Efterföljelse handlar om ett mål och en mening, ett syfte, och det handlar också om att vandra tillsammans. And in the early church, before they were called Christians, they were known as the followers of the way. I den tidiga församlingen så var de troende, innan de kallades kristna, kända som de som vandrar den vägen, vägens folk. So I think processes of discipleship, of following, are going to be very important for us. Så jag tror att processer som handlar om efterföljelse och lärjungaskap kommer att vara enormt viktiga i framtiden. And finally, distinctiveness. Och slutligen annorlundaskapet. In the Christendom era, discipleship wasn't expected and there was nothing distinctive about being a Christian. I kyrkan under kristendomstiden så behövde man inte vara annorlunda på något sätt överhuvudtaget för att vara kristen. Everybody thought of themselves as Christians. Eftersom alla ansåg sig vara kristna. Christianity was conventional and predictable. Att vara kristen, det var en konvention och det var väldigt förutsägbart. In fact, I think Christendom was rather boring. Kristendom är ganska tråkigt, tycker jag. But that's not what you find with the early Christians. Men det hittar man ingenting av bland de tidiga kristna. That's not what the Sermon on the Mount points to. Det är inte heller det som Jesu bergspredikan handlar om. There was something very distinctive about the early Christians. Det är någonting väldigt typiskt och kännetecknande för de tidiga kristna. They were countercultural, surprising. De var överraskande i sitt sätt att gå emot kulturen. And that was one of the things that drew people to them. Och det här var en orsak som gjorde att människor drogs till de troende. A friend of mine who's an early church historian has a phrase for this. En av mina vänner som är en forskare i den tidiga kyrkan, han har en fras för det här. He calls it fascination evangelism. Han kallar det evangelisation genom fascination. There was something weird, strange, but attractive about these communities. Det var någonting konstigt, märkligt men attraherande
i dessa tidiga församlingar. So why did people join the early Christians? Så varför blev då människor en del av den tidiga församlingen? Yes, it was the depth of their relationships, but it was also that they were different. Naturligtvis var det här djupet och kvaliteten i deras relationer till varandra, men också att de var annorlunda. And for many of us, the Anabaptist tradition has reminded us of this. Och den anabaptistiska traditionen påminner oss om detta. Because they also, in the 16th century, were surprising and different. För att de var också under 1500-talet mycket annorlunda jämfört med de övriga som kallade sig kristna. Their values and their practices disturbed and challenged and attracted people. Deras värderingar och sättet de praktiserade sin tro på satte myror i huvudet på människor, men attraherade det också. So I would suggest, as we think about the Christian community after Christendom, these three areas are important for us. Så jag tror att när vi tänker på den kristna församlingen i ett efterkristet samhälle så är de här tre elementen väldigt viktiga. Communities of depth, discipleship and distinctiveness. Gemenskaper som är djupa och what was the other? Depth, discipleship and distinctiveness. Djup, lärjungaskap och detta att våga vara annorlunda. And I believe that these are things which are not alien to the Baptist tradition. Inget av det här är främmande för den baptistiska traditionen. So I don't think there's anything new here, Så det är ingenting nytt egentligen. but I wonder whether it's calling us back to our deepest roots and values. Och jag tror att de här sakerna kan ännu en gång kalla oss tillbaks till våra grundläggande värderingar. So if you were expecting a surprising new program for Church After Christendom, forgive me, I haven't got one. Så om ni förväntar er av mig ett nytt program i kyrkan i ett efterkristet samhälle så blir ni nog besvikna, det har jag inte. I don't think it's so much about doing new things, it may be about recapturing some deep things. Jag tror inte det handlar om att göra helt nya saker. Men jag tror att det handlar om att återfå och återskapa det som vi redan känner till. I think we have some time for discussion. Nu har vi tid för samtal och diskussion. Sure. Ja, varsågod. Stuart kommer ge lite synpunkter på den här gränssnittet mellan en traditionell verksamhet med olika inslag. Jag vågar inte nämna namn på de här inslagen för det blir så känsligt. Men på det här som man nu har pratat. Var finns möjligheterna hos de kyrkliga strukturer som vi har idag i förhållande till det här? Vad är det för exempel? Ja, men försöka. One of the things that seems to be happening across Western culture is the emergence of new forms of church. Det som händer i den västerländska kulturen idag, det uppstår många sätt att vara kyrka på. Christians from many traditions are experimenting with different ways of being church. Kristna i olika kyrkliga traditioner experimenterar med olika sätt att vara församling. Some people use the language of emerging church, others talk about fresh expressions of church and so on. Det finns olika uttryck för det här på engelska. Framväxande församlingar eller ny församling eller hur man uttrycker det. And I think these are all attempts to live out the good news in a changing culture. Och det här är alla nya exempel och goda exempel på hur vi kan leva ut evangeliet i dagens värld. And some of these groups are convinced that we have to start again. Och en del av de här grupperna, de är helt övertygade om att vi måste börja på nytt med någonting nytt. That there's no way that older churches can adapt and become good news in this changing world. De tror inte att de redan etablerade församlingarna och kyrkostrukturerna kan fortsätta i den nya tiden som kommer. Personally, I am very glad that these experiments are taking place. Och jag personligen är väldigt glad för detta experimenterande med att vara församling som vi ser idag. Over the last 15 years, I've journeyed with many of these groups. Under de senaste 15 åren så har jag haft mycket att göra med dessa grupper.
I lead a mission agency that is planting new churches. Jag leder också ett missionssällskap som planterar nya församlingar. But I'm not convinced that the older churches can't change. Men jag är inte övertygad om att de gamla kyrkorna inte skulle kunna förändras. I do think that thousands and thousands of churches across Europe will not change and will die. Jag tror att det finns tusentals kyrkor och församlingar över hela Europa som inte kommer att förändras och som kommer att dö bort. I've spent time with a number of congregations which have said we would rather die than change. Jag har mött många församlingar som har tydligt och klart sagt till mig, vi dör hellre än vi förändras. Sometimes even using those words. Och ibland har de till och med sagt det just på det här sättet, med dessa ord. So I think it's important that we're not unrealistic. Some churches will not change. Så jag tror att det är viktigt att vi har en viss realism här, att vissa kyrkor och församlingar kommer aldrig att förändras. But I also see other churches that are changing and developing. Men jag ser också andra kyrkor och församlingar som förändras och utvecklas. That are recapturing a commitment to mission. Och som återfår en inspiration för mission. And that are learning the ways of depth and discipleship all over again. Och där man lär sig att vara gemenskap på djupet igen. And as I've said, I don't think that the most important things are necessarily new. Och som jag sa, jag tror inte att de viktigaste sakerna nödvändigtvis är nya. I do think it's about depth. Jag tror att istället handlar det om djup. And actually many of the new churches are discovering the old ways anyway. Och många av de här nya framväxande församlingarna så de återupptäcker de här gamla sakerna i alla fall. And so I think deep within most traditions there are the resources we need. Så jag tror att i alla traditioner så finns det nedlagt de resurser som vi behöver. But they will need to be expressed in new ways for a changing culture. Men de behöver uttryckas på nya sätt i en föränderlig kultur. I don't know if that answers the question. Okay. Hoppas det var lite svar på frågan. Jag var lite intresserad av statskyrkorna. Finns det statskyrkor som har i katolska och ortodoxa länder? I was interested about the concept of state church. Are there state churches in Catholic and Orthodox countries as well? Yes, there are state churches in quite a number of places. Det finns statskyrkor i ganska många länder. Catholic, Orthodox and also Anglican Lutheran. Både katolska, ortodoxa och också anglikanska och lutherska kyrkor är ofta statskyrkor. And some of those seem to be so embedded in the culture it's difficult to see how they could change. Och många av de här kyrkorna är så inrotade i kulturen och samhället så det är svårt att se hur de ska kunna förändras. In some places there is increasing pressure for change. På många ställen så finns det en klar press på att kyrkorna ska förändras. So I know that a few years ago in Sweden the Lutheran Church was disestablished. Så till exempel i Sverige år 2000 så skildes kyrkan från staten. That was also true of the Anglican Church in Wales a few years ago. Och det skedde också i Wales när den anglikanska kyrkan där gick fri från staten. So where there is enough pressure, the links can be broken. Så där det finns tillräckligt mycket tryck på det så kan också det här länken mellan kyrka och stat brytas. But I think in many places that's a long way distant. Men i många andra kulturer så är det här ännu långt borta. Just this past week we have celebrated the 60th anniversary of the coronation of our Queen. I vårt land så har vi alldeles nyligen firat 60-årsjubileet sedan vår drottning blev drottning. And there was a great celebration in Westminster Abbey in London. Och det var en jättestor massiv fest i Westminster Abbey i London. This is a political leader celebrated by a church service. En politisk ledare som firas genom en stor kyrklig gudstjänst. And the language used talked about her as being God's anointed one. Och det språkbruk som man använde i denna gudstjänst så talade om drottning Elisabet som Guds smorda. Now don't get me wrong, I think she's been a very good queen. Jag har ingenting emot henne som drottning. Jag tror att hon har varit väldigt bra som drottning.
If you're going to have a monarch, she's quite a good one. Om man nu ska ha monarki så hon är ett bra exempel på en god monark. But whether the language of God's anointed one is appropriate for a plural Western society, I doubt. Men jag tvivlar på att ett språkbruk som talar om en politisk ledare som Guds moder fortfarande platsar i den västerländska kulturen. And I don't think there is much enthusiasm in Britain to break the link between church and state. Och jag tror inte heller tyvärr att det är inte så stort intresse i England att bryta länken mellan kyrka och stat. Except among some senior Anglican clergy. Förutom bland vissa äldre anglikanska präster. Who can see the benefits of being separated. Som kan se nyttan med att vara fri från staten. But they say that quite quietly. Men de är fortfarande ganska tysta. So I think we're going to be left with the legacy of state and church partnership for quite some time. Så jag tror att arvet från statskyrkorna kommer att leva vidare ganska länge ännu. Something about the reaction, about baptism, the way we look at baptism. Yes, the subject of baptism is fairly complicated. Det är ingen lätt sak att försöka säga någonting om dopet i det här sammanhanget. And this, of course, was one of the reasons why the Anabaptists got into such trouble in the 16th century. Och det här var också en av orsakerna till att anabaptisterna råkade ut för problem på 1500-talet. They objected strongly to the practice of infant baptism. Eftersom de reagerade mot barndopspraktiken. They saw it as part of the Christendom system. De såg det som en del av kristendomssystemet. They couldn't find any biblical justification for it. De kunde inte heller finna något bibliskt stöd för barndopet. They saw it as a form of coercion of infants. De såg det som en sorts tvång man satte på det lilla barnet. And they worried that it gave everybody the impression that they were Christian by birth. Och de var bekymrade över att man fick den här uppfattningen att man föddes som kristen. And so they refused to baptize their own children, and they began to baptize people as believers, as disciples. Så de vägrade att döpa sina egna spädbarn och istället så döpte de människor som var troende och bekände sin personliga tro. And of course the Baptist churches have inherited that understanding of baptism. Och det här är ett arv som baptistkyrkorna idag har i sin tro. I'm not sure that baptism is as important an issue now as it was in the 16th century. Jag tvivlar på att dopet är en lika viktig fråga idag som det var på 1500-talet. Although I do think it's still important. Men naturligtvis är det fortfarande viktigt. But we're moving into a situation in our country where fewer and fewer children are being baptized anyway. I vårt land, i mitt land, så har vi en situation idag där allt färre spädbarn och barn döps överhuvudtaget. And so increasingly people are being baptized as believers rather than children. Så allt fler människor som blir döpta in i en kristen församling döps som troende på sin bekännelse. A number of new Anglican and Catholic churches have been built with full-size baptistries in them. Många nya anglikanska och katolska kyrkor byggs idag med dopgravar eller dopbassänger för att kunna döpa människor som är troende. This isn't because their theology has changed, it's because the practice has changed. Det här är inte beroende på att deras teologi har förändrats utan att praktiken har förändrats. So I think that the Baptist understanding of baptism is simply becoming more normal. Så jag tror att det baptistiska sättet att förstå dopet blir mer och mer normalt idag. My wife teaches a group of Anglicans and Baptists together. Min fru undervisar anglikaner och baptister tillsammans. She teaches at a Baptist college which has a partner Anglican college, and they're taught together. Hon undervisar på ett baptistiskt college som har ett samarbetsavtal med anglikanska college. And when they teach baptism, she teaches the Baptist view and an Anglican colleague teaches the Anglican view. Så när de har undervisning om dopet så undervisar min hustru om det baptistiska dopet och hennes anglikanska kollega om dopsynen i den anglikanska kyrkan. And her experience is that most of the Anglican students
are secretly Baptist. Och hennes erfarenhet är att många av de anglikanska studenterna är baptister i hemlighet. And they can't understand the Anglican view of baptism. Och de har svårt att förstå den anglikanska synen på dopet. They feel called by God to work within the Anglican Church, and they're not sure what to do about baptism. De upplever Guds kallelse att fungera i den anglikanska kyrkan, men de vet inte riktigt vad de ska göra med dopet. So I'm not sure that this is an issue we're going to have to fight about much longer. Så jag tror inte att det här är en sak som vi behöver strida så väldigt mycket över de här kommande åren. There are still pastoral questions about what you do when someone joins your church who has been baptized as a child. Men naturligtvis finns det pastorala frågor som till exempel hur gör man med en person som vill bli medlem i en baptistförsamling och den personen redan har blivit döpt som barn. And we will need to make decisions about that. Och vi behöver fatta beslut om hur vi ska göra rent praktiskt i en sån fråga. But I think the Baptist approach to baptism is becoming normal in a post-Christendom world. Men jag tror att i en efterkristen tid så kommer det baptistiska sättet att förstå dopet att bli mer och mer allmänt. Should we take a short break? Ska vi ta en kort paus?